Den som har tid imorgon kan ju snitta det här med ett rakblad och titta på det i mikroskop och se om det här är en pojke eller en flicka. På Gotland är de flesta arter kända för vetenskapen. Här har Bertil Ståhl också haft undervisning i många år. Men hans forskning har han bedrivit på en annan plats i världen, Sydamerika. Vad handlar din forskning om? Mest engagerad i kärlväxter och blomväxter i Sydamerika. Att systematisera världen kan man säga. Att förstå vad som finns där och hur det funkar och helt enkelt utforska. Och att man väljer Sydamerika har ju delvis slump och delvis så att det finns mycket mer att göra där än det finns här uppe i norr kan man säga. Kunskapen här är mycket, mycket bättre än i tropikerna. Och det kombinerat då med att artrikedomen är 10 gånger större gör att man har mycket kvar att göra där fortfarande. På en sån här basal nivå då kan man säga. För min del har det ju handlat om nyfikenheten och att få utforska någonting som är totalt okänt. Alltså man får lite gåshud så här, om man rör sig i tropikerna och så kommer fram till ett område som ingen har varit i tidigare. Och så vet man om att här ute finns det okända arter som ingen annan, alltså vetenskapsman i alla fall, har sett. Det är klart att det finns ursprungsbefolkning i de här områdena som kanske känner till de här växterna och sådär. Och det ska man ju ha respekt för givetvis. Men på ett vetenskapligt plan så kan de vara totalt okända. Och man kan förvänta sig hitta nästan vad som helst då. Och det är ju klart en sporre. Om man är lagt på det sättet att man tycker att det är spännande med upptäcka saker. Hur går din forskning till? Det grundläggande är faktiskt det som har samlats in av växtmaterial sedan flera 100 år tillbaka i tiden. Så vi jobbar ju väldigt mycket med herbariematerial. Och det är ju torkat material som ligger platt kan man säga och som har samlats in av forskare i flera 100 år. Och det finns då på olika institutioner, olika herbarier som man säger då. Många tror ju liksom att vi hittar nya saker genom att åka ut i regnskogen och det gör man ju givetvis. Men det allra vanligaste är att man först hittar det här materialet insamlat av någon annan, kanske för väldigt länge sedan. Och som sagt, det här är ju ingen verksamhet som inte så många håller på med. Så det betyder att en insamlat material kan ha legat i ett sånt här museum i 100 år utan vidare utan att någon har tittat på det. Och sen kommer man dit och så ser man, oj det här är någonting väldigt speciellt och som kräver uppmärksamhet. Och då kan man så här i efterhand försöka hitta det i naturen också då. Men det är ofta så det går till. Varför är det här viktigt? Och att känna till vad biosfären består av är väl väldigt viktigt egentligen. Det ger sig lite själv och sen finns det ju någonstans en tanke idag bland biologer, de flesta biologer, om att den biologiska mångfalden har ett egenvärde. Och vi som biologer behöver ju inte liksom värdera så här, vad är viktigt med det och det. Varför är vissa arter viktiga och andra inte viktiga? Den frågan ställer vi oss inte egentligen, utan de finns ju där. Oavsett om vi fanns där eller inte. Och det betyder ju också att det är som en kunskap som är viktig på det sättet. Just den här växten hittade Bertil Ståhl för många år sedan i Ecuadors regnskogar. Den var då helt okänd för vetenskapen. Numer finns den beskriven och har fått namnet just efter Bertil Ståhl. Ja, det känns väl ganska bra. Men jag vet inte, jag gör inte så stort nummer av det egentligen. Utan det kan man ju tänka på det och säga att det där är för evigt också. Det är ju en sak. Det är man blir ihågkommen på det sättet kanske.